Välkomna till Radio Respekt, öppna nät, Respekt TV. Idag är vi framför stadsdelen Öster, där vi ska ha en intervju med Hussein Miftar från Rosengård FF i deras demonstrationer mot socialtjänsten. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kan du berätta till mig vad ni gör här? Här att Rosengård FF demonstrerar mot socialtjänsten Öster. I det första demonstrationen gäller mot LV och missbruket. I det andra vi på Rosengård FF har påbörjat en lång kampanj för Rosengårds befrielse. Rosengårds befrielse, kan du resonera mer? Ja, just det. Det är intressant för mig, kanske konstigt för era tittare. När de lyssnar att jag nämner ordet Rosengårds befrielse. Alla ska tänka, vad är det med mannen? Är han knäpp? Men för de som känner mig, och jag verkar här nu 24 år fullständigt på Rosengård. Det är inte mycket konstigt. Men de som känner inte mig, jag vill förklara att egentligen Rosengård är inte fri enligt många folk som tror. Rosengård är annekterat definitivt från 2008 när hände Rosengårds kravaller. Vi kommer gå mer in på detta i en annan intervju. Men kan du bara berätta lite kort, lite mer om Rosengårds befrielsen? Absolut, det är bra att du har sagt att vi ska fortsätta och i detalj förklara det här i parentes ämnet. Men jag tänker idag att vi som bor på Rosengård, vi är inte absolut fria att verka för samhället. Vi är alltid processuerat. Vi är alltid stoppat i integrationssyfte. Vi verkar ofta ideellt genom föreningar. Och våra föreningar är hela tiden mobbat, diskriminerat och avstängt från politikerna här. Och politikerna gör detta genom att använda socialtjänsten i olika form. I en form. En av de formerna är LVO-beslut. Då därför Rosengård FF demonstrerar nu mot LVO-missbruket. Men i kampen ingår också information från det nya partiet Nyans som ska på en politisk sätt kämpa i nästa valet att kunna överta makten i det här stadsbyggnad var sitter stadsdelen, politiken och socialtjänsten. Och sen försöka att erbjuda rättigheter till familjer, till enskilda och det viktigaste till föreningar som absolut verkar för att vi ska nå en fri som världen känner svenskt samhälle, men inte i Sverige hela. Vi kämpar lokalt här på Rosengård. Äntligen här, det finns över 95% medborgare som kommer för utländskt ursprung. Och detta stadsdel är väldigt känt, väldigt populärt. Men tyvärr bilden är inte så vit, istället mycket svart. Men i praktiken det är inte så.
vi lever inte. Media använder politiken, bidrar för mycket att det ska inte Rosengård fungera som det blir. Och därför många som bor inte här, bara som följer media, är irriterad. Många år det blev som cancer. Detta vi måste visa till världen genom att befria betyder. Här politiker står, speciellt socialdemokraterna, i 24 år under min verksamhet. Samma politik, ingen förändring. Och hela tiden de pratar att när det kommer val, vi ska göra bra. De kastar på flyktingar, kastar på ungdomar felet, kastar på familjer felet. Det absolut stämmer inte. Därför vi vill öppna samhället. Har du någon slags underlag på dessa grejer? Mycket bra fråga. Jag har många underlag. Men jag föreslår att vi ska på en särskilt speciellt intervju i ett rum vid kaffe och kakor. Sitta och prata och visa. Jag vill visa alla dessa underlag. För att i kampanjen ingår bevis. Utan bevis, folket ska säga, vad pratar Hussein? Är han galen? Och jag är inte galen. 24 år, 25 timmar per dag satsar jag på det här stadsdelen. Och nu är dags för kampen på riktigt. Med partiet, Nyans. Rosengård är förborgar. Befrielse ska slutas med partiet, Nyans. Men jag accepterar gärna på en sån detaljerad intervju. Om ni välkomnat mig i respekt. Det ser vi fram emot. Kan du berätta här vad som du gör här? Ja, just det. Som det första, jag måste vara väldigt direkt och ärligt. Socialtjänsten, speciellt politikerna, har beslutat att tvångsomhänderta mina 5 barn 2016. Och från dess, jag träffar inte min dotter. Och nu jag kampar med socialtjänsten som på politikernas order beslutat, 11 beslut, att hålla min dotter borta från mig, borta från min släkt, borta från Rosengård, borta från Malmö. 30 mil härifrån borta på en avstickad gård i en liksom deprimerad familj placerats. Inga sociala kontakter, väldigt dåliga. Och jag kampar. Det är anledningen att nu det är dags att öppen prata. På det sättet kan inte fortsätta. Okej. Tack så mycket. Ja, varsågoda. Ska ni följa lite tittar där uppe? Yes, välkommen. Absolut. Jag går och väntar på. Och det här är din dotter alltså, eller? Ja, just det. Här ni lyssnar på min dotters rop. Lyssna. Jag vill bara flytta hem. Hon ropar, men ingen lyssnar på henne. Hon längtar efter hemmet. Vad ska jag göra? Hjärtat blöder för den. Men det är makt. När någon missbrukar makten så livet pågår här på Rosengård. 5 år jag kämpar för henne. 5 år ingen lyssnar. Till och med nyligen när vi började demonstrera här. De har sagt att liksom, du får inte din dotter. Hennes socialchef har kommit här och säger, vad sysslar ni på? Vi demonstrerar. Ni kan inte spela andra. Så vem sa att vi ska spela andra? Ja, men min dotter, vi avslutar. Det vill inte jag. Okej, men varför du kommer här? Gå där i din kontor. Och han gick så allt. Alltså, vi måste befria Rosengård. Det går inte. Det går inte. Jag ser efter 24 år kamp.
för integration, för ungdomarna. Det går inte. Detta är oacceptabelt. Oavsett vem vad tänker, man orkar inte längre. Därför jag släpper rösten fram. Jag välkomnar alla som vill debattera med mig. Här vi sitter tisdagar och torsdagar. Vi har tillstånd från polisen från klockan 10.00 till 16.00, 16.30. Alla som vill debattera detta fråga, jag välkomnar. Jag är levande bok här som pratar med alla dag från 10.00 till 16.30 varje tisdag och torsdag. Inga problem. Jag vet att många ska tro inte på mig. Jag debatterat i 5 år jag kämpat. Och 5 år min dotter hålls på okänd plats. Ingen kontakt. Det skäms. Ingen telefonsamtal. Mycket svårt. Och hon längtar att komma hem. Jag önskar dig lycka till och vi ser fram emot vår nästa intervju. Tack så mycket att ni besökte oss. Och lycka till. Jag gratulerar med Respekt TV. Jag önskar att TV-programmet ska växa upp. Många andra ska kunna gästa hos er och kunna släppa att höras deras röst. För gott och för ont. Jag önskar att ni ska bli en samhällsinformation källa som är inte bidragen och betalt från några sådana makter som vill använda ers media för sin fördel. Istället, ni ska kämpa för folkets del. Lycka till. Tack. Tack så mycket. Tack för det. Vi fortsätter. Och där, kära tittare, har ni en konkluderande av videon. Som sagt, han är här på tisdagar och torsdagar mellan 10.00 och 16.30. Och jag hoppas ni ser fram emot nästa intervju med honom. Tack så mycket. Hej då. La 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 la